Du måste ju typ den här som helst.
Min är ju på 15 år. Det är intressant att de håller mot varandra. Ja. Jag har sett många matcher. Ja, jag såg bara först. På... Nej, det var någon år. Nej, det var inte alls det. Det var någon år. Det måste ha varit andra matcher. Johan har varit också. Jag var ute, men jag hörde ett gäng såhär. Den här matchen gick 3-0 till Blåbrigarna.